Ja, det som jag känner att är en svaghet hos mig är väl kanske att jag har en tendens att ta över. Jag kan ofta känna mig lite dum så här i efterhand. Jag kommer på att nu pratade jag kanske över någon, eller jag tog någons ord eller någon annan som inte har kommit till tals för att jag vet inte, jag bara tar för mycket plats ibland, känns det som. Ja, alltså jag hör vad du säger. Och jag tänker liksom, alltså bara det faktum att du tar upp det här nu med oss tyder på att alltså, du är ju själv medveten om att du gör det här. Och jag tänker att det är ju ett bra steg på vägen. Att du har den här självmedvetenheten. Och sen är väl kanske gäller nästa steg då att när du är medveten om det, tänker att okej, nu tar jag över. Kanske då att nästa steg blir att ta en paus och låta de andra komma till tals. Ja, men precis. Det is i magen-uttrycket kommer till en bra nytta här. Att man kan tänka snarare på den nyfikenheten man har till andras åsikter och bidrag till gruppen. Kanske det kan bli en liten motivation till att våga hänga kvar lite mer i tystnaden. Jag tänker också en annan approach, liksom, att du tar på dig rollen att fördela ordet. Så att du liksom får kontroll på ämnet. Då kommer du driva ämnet vidare utan att ta över ämnet. Det låter jättebra. För jag har ju lite motsatsen till dig. Jag har känt att jag kanske tar lite för lite plats ibland. Att det blir till att jag liksom känner att okej, men jag vill bidra och sen när det liksom kommer till kritan så backar jag. Att jag plötsligt får någon känsla av kunskapsbrist eller att jag blir blyg i basgruppen. Något som jag gärna inte vill vara, för man känner ju ändå att man får väldigt mycket ut av diskussioner i basgruppen när man vill delta. Så lite andra sidan där. Och jag tänker alltså det här skulle man också kunna använda samma approach på, att du liksom tar tag i pennan och ordfördelar. Alltså får jag fråga, är det just i basgrupperna som du känner att du inte tar plats, eller är det vid andra tillfällen också? Det är nog kanske primärt i basgruppen. Ja. För alltså, i så fall tänker jag att du skulle kunna ta ett steg på vägen skulle kunna vara att du verkligen pluggar på ett ämne eller en del av liksom, fallet väldigt, väldigt bra, så att du känner att det här kan jag som rinnande vatten. Och att du då kanske bestämmer dig för att när det kommer upp att nu ska jag säga någonting. Och jag vet inte, om det känns svårt kanske du kan alltså, berätta om ämnet för någon kompis eller någon familjemedlem eller så innan, någon som du känner dig trygg med. Och kanske en lägre tröskel sen för att prata med det för folk i basgruppen. Kanske. Du skulle också kunna tänka dig att du gör delmål. Liksom, att okej, men idag så i det här kompisgänget eller i den här basgruppen, beroende på vad det är, att idag ska jag ta initiativ exempelvis till 2 saker. Och så är det ett mål att du har att nej, idag ska jag göra de här 2 sakerna. Då har du åstadkommit det och då är det jättebra. Ja, det är jättemycket bra tips ju. Tack så jättemycket. Ska ta med mig. Ja, och problemet som jag har är väl att jag har svårt att ge negativ feedback. För jag vet inte, jag känner mig rädd för att såra andra personer med min feedback då. Det känns som att det kanske inte behöver vara ett problem om du ändrar hur du ser på negativ feedback. Om du istället ser det som en möjlighet för någon annan att förbättra någonting hos sig själv eller förbättra hur de gör någonting, så är inte det alls negativt och inte alls någonting som behöver innebära att någon tar illa upp. Ja, för precis. Man kan ju försöka tänka hur man själv vill ha det. Att du själv kanske känner att du skulle gynnas av att få feedback från andra för att utvecklas. Så man går lite, hur vill jag vara mot, eller att andra ska vara mot mig. Att det kanske kan bli enklare att formulera feedbacken och känna att man står bakom den. Om vi får bygga vidare på det också, så tänker jag att det också kan vara, alltså om du fokuserar på att i din feedback då ge ett tips på hur man kan förändra någonting eller liksom vad nästa steg blir. Då kanske det inte blir lika mycket fokus på just det negativa i det hela, om det är så du ser det, utan att mer som sagt tips på vad man kan göra annorlunda.
att du menar det fokuset. Kanske jag ska säga. Mm. Ja, men tack för jättebra tips. Det tar jag åt mig. Mm. Ja, och jag har väl tänkt att alltså egentligen så är det väl sedan lång tid tillbaka så har ju folk runt omkring mig, både vänner och familj och jag själv måste jag erkänna, alltså sagt att jag är en person som saknar struktur. Jag är ganska oorganiserad. Jag har väl svårt att planera i förväg. Och nu då just när det gäller basgrupperna så blir det väl kanske att jag inte riktigt kommer i tid och jag känner att jag inte alltid är helt förberedd. Ja, och tänker jag väl, det är ju problematiskt nu i basgrupper men det känner jag att det kan ju också bli problematiskt för mig senare just på en arbetsplats eller så när man ska jobba. Så det är väl där jag tänker att jag har lite förbättringspotential. Mm. Och det är ju det är en grej som är väldigt svårt att jobba med, men alltså det är väldigt enkelt att säga att hållbara rutiner är ju någonting som man kan försöka ha extra fokus på när man ändå känner sig motiverad att ta tag i det. Mm. Man sätter upp något schema för dagen, man kanske beslutar att oavsett om man har föreläsning i basgrupp eller ledigt, att 8-4 vardagar så är det skolan som gäller. Mm. Lite sådana typer, som är enklare att säga än att göra. Men, Ja, det är så man tänker att man ska ha rutiner. Men det är ju bra som är liksom just att man har en tid när man ska göra saker. Faktiskt. Jag tänker annars att man kan förhålla sig till listor. Det gillar jag att göra väldigt mycket för då kan man checka av någonting när man är klar. Och då känns ju det också bra att man har koll på det man ska göra och man vet vad man har gjort och vet vad man har kvar så man kan fördela det liksom lite tid och ha koll på dagen. Ja, det är bra. Det kanske också blir att man gör klart en grej först innan man går vidare till nästa. Det är smart. Och jag tänker, alltså om du inte har motivation att ha organisation för din egen skull så kan du ju tänka på hur det gynnar andra, hur det påverkar andra om du liksom är strukturerad och organiserad och har koll på dina grejer. Ja, men det är sant. Ja, det är ju som sagt lättare sagt än gjort, men jag ska ta med mig det. Jag tyckte det var bra tips i alla fall. Jag ska försöka att etablera det. Det låter